Hej och välkomna till en ny 90GQ-video. Och den här börjar lite annorlunda för att jag är just nu på en railroad med Danne. Han är inte Skype eller någonting sånt, jag pratade med honom. Men jag ska köpa lite sten av honom, inte sten. Och det är för att kunna bygga på sot. Vi kommer behöva massor av stone bricks för det vi ska göra idag. Och ja, tänkte köpa det av honom. Jag har dock inget att köpa det av för han har inte sagt vad det kostar eller någonting sånt. Så jag har inte med mig några pengar, han får det senare om man ska ha någonting ens, det vet jag inte. Men ja, jag vet inte ens hur långt detta är. Jag tror vi är snart framme. Han sa att det skulle ta 2 minuter och det har gått snart 3 minuter. Så vi borde vara snart framme. Idag så ska vi bygga kanterna. Jag och Simon ska alltså bygga någon slags mur som ska gå hela vägen runt sot. Det kommer bli lite krångligt för att det är ju såklart inte platt hela vägen. Jag har gjort liksom en vägg som vi ska bygga hela vägen runt. Så det borde vara ganska simpelt. Det är till en stor utgrävning ska jag till. Okej. Så det borde bli ganska simpelt, men det är ändå ganska... det kommer ta lång tid för det är en ganska stor grej vi ska bygga. Och vi kommer att ta en timelapse här, men vi får se vad vi gör. Först ska vi dock skaffa saker så vi kan faktiskt bygga det. För vi behöver mycket sten. Vi behöver... Oh, nej, okej. Okay. Bye. vi behöver sten, vi behöver iron bars och vi behöver... typ mer sten. Det mesta av det är sten. Och det är vatten också. Men det är ganska simpelt att skaffa. Och jädrar. Okej. Här tror jag inte jag har varit. Men ja. Nice. Så det är här han har sin sten alltså. Jädrar vad mycket sten han har. Dessa två ringar. Okej. Vi behöver typ en kista liksom. Är de här inte fyllda då? Nej, de är inte. Vad är detta bra för? Tidsfördriv. Okej. Ja, men det är ett bra tidsfördriv. Man har sten för dagar. Frågan är om han ens vill ha någonting. Alltså vadå? Vad är det här för hål ens? Det ser jättekult ut. Jag hade aldrig tänkt att ens använda detta. Det låter som att det kommer bli ganska gratis då alltså. Huh. Jag förstår inte vad det där är. Så jäkla billigt. Begagnad. Skriver man ens så? Begagnad. Stavade jag ens rätt där? Då tar jag en sån här. Vänta, frågan är om han vill frakta det åt mig eller om jag ska åka hit igen. Det är inte så himla lång väg så det är nog lugnt. Jag behöver bara en minecart för att den försvann ju lite grann. Vad skriver han? Hallå? Ska du skriva någonting? Hur långt ner är vi? Vi är på layer 6. Så vi är precis vid liksom diamantnivå nästan. Ja, vi är under diamantnivå. Men varför är det så ljust här nere? Eller jag fattar inte. Det brukar alltid vara så här fog. Är det kanske... Eller ja, jag vet inte. Är det för att jag har någon stängt av det eller någonting kanske?
ta sten kan man väl säga. Ja, då tar jag denna stenen här och så drar jag. Okej. Hej då. Oh shit, ja, jag antar att min minecart är typ fast där uppe någonstans. Eller ja, i nether någonstans. Så jag får springa och jaga den. Och sen får jag komma tillbaka hit om vi behöver mer sten. Vilket jag tror vi kommer behöva. Vi får se. Hur var det? Det här borta var det, okej. Här har han ju ett fraktsystem antar jag. Eller ja, det ser jag ju. Men shit, jag tror min minecart är långt borta nu. Jag vill inte behöva springa hela vägen. Åh, herregud, vilken lång trappa. Okej, jag kommer pausa här. Jag kommer gå tillbaka till Nurethia. Och det finns lite saker vi behöver hämta i Nurethia också. Så att jag kommer börja spela in när vi är i Nurethia igen. Eller så skippar vi Nurethia och spelar in härifrån istället. Hej Simon. Hej Emil. Hej. Och jag tänkte visa lite grann vad vi gjorde i förra videon, vilket var på Simons kanal. Om ni inte vet det så gör vi varannan video härifrån. Så att nästa video som vi jobbar här på Soot kommer vara på Simons kanal. Och sen kommer jag spela in, så vi har någonting att visa. Och det finns en länk i beskrivningen till Simons video om ni vill, yeah. Om ni vill gå och titta på den. Men det här var vad vi gjorde i hans video. Det är en restaurang vid sidan här i berget. Den är inte klar än. Det här är bara utomhusdelen liksom. Och ja, vi använder, ja, det är små liksom bås här som man kan sitta och äta mat och så namn liksom. Jag vet inte riktigt. Det är svårt att typ lägga ner mat här på. Ja, det bara ramlar ner på marken och det här är inte så mycket av mat, men ja. Äta sten. Ja, i alla fall vi försökte liksom få fram någon liksom mysig restaurang i berget liksom. Vi kanske kommer ha typ eller vi kommer ha vägar här fram och så man kan gå in här utan att behöva gå på gräset, för det vill man inte göra. Ja, sen självklart så ska det vara en grej här inne också liksom. Ja, så man kan gå fram och faktiskt beställa mat och det kommer mer sittplatser här inuti också. Och ett kök. Ja, absolut. Ni kan se här att vi använder faktiskt paintings på sidorna här. Vi använder den med typ, vad var det? Det var en sjö. En sjö, ja. Så att vi bytte texture packet i det här. Vi använder Lively Default här som ni kan se. Det gör gräset grönt och himlen fin. Så vi bytte i texture packet då just den paintingen så att det ser ut som att det är spruce. Men det blev lite knasigt för att färgen blev konstig. Jag vet inte riktigt vad det var. Nej, det var fett konstigt. Vi jobbade jättelänge på det, så det här var det bästa vi kom fram till. Ja, det här, dessa paintings var riktigt konstiga verkligen. Ja. Men ja, jag är nöjd i alla fall. Jag tycker det är en mysigt ställe och ja. Riktigt nice. Ja, jag tycker om det. Och sen en liten lampa i taket och sånt. Jag vet inte, man kan liksom inte göra så mycket mer detaljer i liksom default. Det går liksom inte riktigt. Nej, det är lite synd. Liksom, ja, det här är det så liksom mycket detaljer man får fram. Vi kan gå och sova också så att vi får det gjort. Så i denna videon i tiden som är kvar så ska vi börja med muren som ska gå runt. Det kommer vara i samma liksom style som den här ingången är i, eftersom att den kommer typ länkas upp liksom i resten. Så det kommer se typ likadant ut, fast ja, ni kommer få se det snart. Men i alla fall, jag ville bara visa detta. Jag tycker det är mysigt i alla fall. Och vi kommer antagligen jobba på detta i någon annan video i framtiden. Mm-hmm. Vi får se vad som händer. Men i alla fall, vi har förberett nu i flera timmar. Vi har en massa sten fortfarande kvar i dessa ugnar. Vi kan här. Ta ut all sten. Ja. Jag vet inte hur mycket det är. Herregud, vilken level är du i? 24. Och hur mycket levelar har du fått upp på bara detta? Jag vet inte, men det är nog rätt många alltså. Ja, jag var ju typ 5 och nu är jag 16. Men jädrar jag. Okej, så det var allt. Så kolla i den här kisten här uppe. Det är helt sjukt hur mycket cleanstone vi har. Ja, det borde vara tillräckligt också. Jag antar att det är tillräckligt. Och ja. Så här har vi massa med cobblestone wall. Vi har massor av iron bars. Och vi har lite iron också så vi kan göra mer hinkar sen. För det kommer vi behöva. Mm-hmm. Ska vi ta crafta massa cleanstone till stone bricks? Ja, vi kommer använda stone bricks. Precis som ingången så kommer det vara stone bricks. Och vi kommer också behöva slabs. Och vi kommer behöva lite
Bruce Slabs senare. Fast det fixar vi i slutet, för det är typ det sista vi behöver göra. Ja, och massa vatten också, men det fixar vi också i slutet sen. Ja. Så planen är att vi kommer timelapsa det, precis som jag gjorde i min förra 90GQ-video. Det är mycket här omkring som tar ganska lång tid att liksom bygga. Så det är det bästa sättet att få det gjort liksom är att timelapsa det. Eller bara klippa och så visar man vad som händer liksom. Det tar mer tid att timelapsa än att klippa, men ja, jag tycker det är roligt att timelapsa. Ska vi inte behålla lite cleanstone, ska vi göra allt i Stormbrix? Tänk om vi inte behöver allt. Vi kan behålla lite grann, ja. Jag har gjort lite grann nu. Vi kan bara gå och crafta allt efter sommarna som det tar slut här. Ja. Så jag fyller mitt inventory med lite så. Okej, ta iron bars också. Ja, just det, ja. Egentligen behöver vi kan gå och hämta. Det är ganska nära, det är rätt skönt, ja. Så vi har så allting här. Jag kan visa lite grann här bak, följ med. Jag kommer. Så den kommer börja, vi kommer använda bergen som väggar också. Vi kommer ju såklart göra ingångar till bergen i berget också. Vi kommer ha saker i bergen, vi kommer ha saker på andra sidan berget också tror jag. Typ som squids och möjligtvis andra djurvarelser om vi ens lyckas få hit dem. Ja, det som hade varit coolt är om vi har ett hål i berget så kan man gå igenom berget. Det hade varit ascoolt. Ja, det är det jag menar. Och man har saker i berget också som liksom hostile mobs. Vi kan göra någon sorts djungel där inne liksom nästan för just hostile mobs. Det kommer ta ett tag. Och det är ju långt i framtiden också. Eller nej, det behöver inte vara. Det behöver inte vara så långt i framtiden. Men i alla fall. Jag gjorde starten här och precis som Simon gör här så kommer det kommer vara tre block brett. Och det kommer gå ganska långt ut här och så bort hit. Så att... Var ska den svänga, har du tänkt? Den kommer svänga efter ett par block. Utan det måste gå ner, Ja. Vilket är, det här är liksom det jobbiga också. Och just det, när det händer så här. Då så måste bara... den gå ner samtidigt väl? Den kan inte gå ner på ena sidan. Oj, exakt. Jag har sett detta. Jag kommer hugga ner detta träd. Vi måste hugga ner alla träd i vägen. Ja. Hur går du det? Jag tar det här trädet här. Jag ska se här vart vi skulle vända den. Jag kan fortsätta bygga på den så länge. Ja, gör det. Gör det inte allt för långt dock. För vi kanske behöver göra om det då. Jag funderar. Jo, här borde vara ungefär. Jo, så här ungefär. Ser jag inte där. Du har gått lite för långt då. Om du fortfarande går. Nej, du är precis där. Perfekt tror jag. Här kan vi vända precis. Ja, precis här. Så jag... Ja, där. Så. Okej, så. Oj. Nu gick det. Oj. Här kan vi, alltså vi skulle kunna göra så här bara för att simplificera det lite grann. Simplificera, är det ens ett ord? Jag vet inte. Så jag tar bort den där och så där. Har du lite dirt? Ja, tre. ge mig, jag behöver dem. Danke. Jag behövde exakt tre. Nice. Så. Och detta ska nu. Jag tror det ska ganska långt hugga ner trädet. Och jädra, vilket stort träd. Och jädra, ja. Åh, sådana här träd är så jädra jobbiga alltså. Ja. Vi kommer dessa träd som vi hugger ner kommer vi antagligen, alltså vi kommer antagligen plantera mer träd senare så att det blir mer livligt här inne, för att väggarna kommer ju vara ganska gråa och tråkiga, men allting som är här inne kommer vara väldigt livliga. Eller allting som kommer vara väldigt livligt här inne förhoppningsvis. Med mycket djur och mycket liksom grönt gräs överallt. Vattenfall kanske, vi får se vad vi gör. Vi behöver ju inte ha Minecraft-träd heller. Vi kan bygga några snyggare träd själva också. Jag har gjort det till och med på denna servern i Norrendor. Jag tror att ganska många borde komma ihåg det. Att jag byggde ett custom-träd typ. Det såg riktigt bra ut tyckte jag. Nice. Så det är någonting vi borde göra också. Men i alla fall, jag kommer klippa här så kommer vi göra hela den här delen för det kommer ta ett tag. Här borde vi gräva bort det lite grann. Det är nog lite lättare att bara gräva bort det. Eller så att det är samma höjd här. Ja, för att detta kommer ändå bli lite knasigt senare. Vi kommer inte ha sot på så här höga höjder antalen. Vi får se vad som händer sen. Ja. Men ja, jag kommer klippa och så kommer vi göra klart den här väggen. Och den ska svänga typ precis här. Tror jag i alla fall. Jag tror inte det ska gå mycket längre alltså. Nej, den borde svänga här. Ja, den borde svänga typ direkt nu alltså. Eller nej, vänta. Den ska leda lite längre bort. Vänta, ska den inte in i det här berget här? Jo, det var det jag tänkte gå och titta. Om jag ger dig koordinater strax. Ja, gör det.
Jag fortsätter spela in också så att de får se hur det ser ut här borta. Jag har inte ens svart där borta och tittat så mycket. Ge Z-koordinaterna när det behöver. Okej, okay, vänta. Jag tror jag ser ett bra ställe man kan vända på den här. Ja, detta borde bli ganska bra. Eller ska man göra det här borta kanske? Ja, det blir väldigt svårt. Jag tror vi... Okej, okay, vi borde nog göra det typ här. Så Z är 2000... Kör 2105. Jävlar. Ja, det är en liten bit längre fram. Och är det en av dem, eller är det mitten? Det kan vara mitten, ja. Okej, okay. Sådär. Ja, perfekt. Okej, okay, jag kommer klippa här och så kommer jag visa när det är klart. Mm. Okej, okay, så vi har nu gjort klart den hela vägen bort till den här väggen här. Och hela, alltså all denna sanden här ska täckas upp med gräs. Så vi kommer behöva göra lite terraforming sen också. Vi behöver inte göra detta nu ens. Det viktiga är att vi får igång muren liksom. Ja, vi har byggt hela den här muren. Jag vet inte hur lång tid det tog. Inte så farligt faktiskt. Det tog inte faktiskt lång tid, herregud. Nej. Men det jobbiga är alla träd. Ni kan se här redan att det var fyra stycken gigantiska träd. De ser faktiskt helt okej ut, men de var ju i vägen. Så, och det är massor med gigantiska träd inne också. Alltså var det fler gigantiska träd förr i tiden eller? Jo, jag tror faktiskt det. Det här verkar ju som det i alla fall. Ja. Om ni inte vet så är detta gammal generation. Det är typ alfastadie liksom. Mhm. Så ja, det är därför det ser lite annorlunda ut. Men ja, här är det ett träd mitt i vägen. Det är till där borta. Vi har bara skippat vissa träd. De som var på där Stonebricks, de högg vi ner, men de andra var stod kvar. Och det här är ett stort träd igen, alltså jag orkar inte. Nej, det var inte så himla stort faktiskt. Ja. Det var inte lika stort som de som var här borta. De är ju gigantiska. Men ni kan se lite grann nu. Vänta, jag ska faktiskt göra ett torn här borta i kanten och visa liksom hur stort det faktiskt är och kommer bli. Här kan vi göra ett torn. Yeah. Då kan man också se liksom, då får man liksom lite sense of vad vi har att jobba med. Jag ska visa här nu. Så här är hela området. Det är ganska stort faktiskt. Och vi måste fylla hela stället med både vägar och liksom grejer. Nu ser det lite annorlunda ut för att det är liksom, det här är egentligen en kulle här. Och det kan man inte se. Det kan man se om man står på andra sidan. Där borta är restaurangen, där borta är ingången. Och hela den här vägen, eller hela den här väggen nu då, kommer vi behöva göra i en liten timelapse. Yep. Ja, vi kan gå bort till kanten och så kan vi visa liksom hur det ska se ut i videon. Ja. Ah, varför byggde jag den här Stonebricks? Ah, det är lugnt. Okej. Okay. Ja, vi kan visa här borta. Så här kan man ju se också att det är en liten kulle här. Som vi kommer inte ta bort kullen eller någonting. Vi kommer bygga så mycket med terrängen som möjligt. Vi kommer försöka att låta bli att liksom ändra terrängen. Mm-hmm. För se hur det blir. Men okej, okay, vi kan göra typ härifrån antar jag. Vänta, jag ska göra några kanten i alla fall. Så att här är kanten då, alltså den är fyra block upp och sen fem. Så där. Och sen kommer det vara 1, 2, 3, 4, 5, 6 block. Sen den här ska gå hela, jag kan bygga hela den här om du vill. Ska jag göra det? Fast vänta, vänta, nej, ja, skippa det, vänta med det. För att nu, det är nu det blir krångligt. Det är här typ vi kommer bara göra så här. Så kommer fasen ska vi göra dit när de går ner så snabbt två gånger här då? Då gör man det exakt likadant fast där uppe. Ja. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så här, 1, 2, 3, 4, 5. Och sen går den hit bort. Och så då, och då här ska den upp här, tror jag. Nej, vänta, nu blir det fel. Den ska upp här. Så kommer det se ut. Och sen kommer den ha grejer som går emellan också. Men ja, det här är ju då det krångliga med att den har en viss liksom form. Jag kan fortsätta här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så går man upp här till denna nivån.
Ja, det lär bli ganska jobbigt alltså. Med det här mönstret och få det rätt hela tiden. Mm. Men det, vi kommer lära oss liksom efter en stund. Och sen här, när det är så här konstiga grejer, så kommer mönstret se lite annorlunda ut också. Ja. Vi kommer behöva göra... Ja, det kommer se... kommer gå så här istället då. Jädrar, det det kommer bli riktigt svårt i vissa... Om det går ner typ asnabbt, tre block och sånt, kommer bli ännu svårare. Oh ja. Ja, ja, det löser sig. Ja. Och här uppe får vi fixa detta sen, antar jag. Men det blir någonting sånt där då. Och det blir min natt också. Vi borde gå och lägga oss. Och yes. Sova. Det kan vi göra. Jag tänker inte ens pausa. Jag vill göra klart en liten, liten bit på videon. Och sen börjar vi med timelapsen. Jag kommer... Skynda dig, Simon! Jag kommer... Innan alla monster spanar. Jag tror inte ens YouTube vet om att vi hade en... Var det nu igen vi hade som dog? Just det, vi hade en sån här chicken jockey-grej. Ja, de är ganska sällsynta. Ja, det var... Var det en... En mini-zombie på en kyckling? Ja, det var det. Ja, vi hade en sån, men den despanade medan vi gjorde timelapsen till ingången. Det var inte så smart. Vi glömde av den typ. Så, ja, vi, och så hade vi ingen nametag. Nej. Eller vi hade, tyckte du inte till och med nametag? Jag eller tror jag det? Gjorde det. Och så satt vi aldrig på den, för vi började på ingången. Ja, så det blev lite knasigt. Det var väldigt surt. Så jag antar att här när den svänger så ska det bara vara iron bars hela. Ja, bara iron bars. Det kommer... Kommer bli bra. Och sen det kommer bli en liten del där uppe också. Man kommer kunna gå där uppe som typ på ett litet slott också. Och så sen här, nu blir det ju lite knasigt när man kommer till kanterna. Det har jag inte ens gjort någon test på. Det får bli som det blir helt enkelt. Ska vi täcka för det här berget kanske? Som att, eller den här grottan. Så. Ser bra ut. Ja, gör det. Okej, så... Finns det något snabbare sätt att bygga zigzag eller den här diagonala grejen än att sätta ut ett block? Man får bara göra så. Eller så gör man iron bars och så sätter man blocken på sidan. Fast det är också väldigt jobbigt för att de är så konstiga. De är så svåra att placera ut på kanten liksom. Mm-hmm. Okej, jag bygger den här först. Och sen då, när vi har fått in alla iron bars och det, så kommer det vara vatten här emellan. Precis som på ingången så är det liksom vatten eller lava bakom iron barsen. Och det gör så att man liksom, man får en känsla av att det faktiskt är, man är inte i ett fängelse. Man är faktiskt i ett liksom lite mysigare ställe. Så det ser liksom lite blott ut där bak, vilket ser bra ut, jag tycker om det. Och det är här då problemet uppstår, att det är en vägg här. Fast det är inte så mycket av ett problem, det är bara att det inte kommer se lika bra ut. Ja. Ja. Det löser sig, ska vi se. Det gör det. Okej. Okay. Jag vet inte, ska vi filma hela... Eller hur mycket ska vi filma på muren egentligen? Vad menar du? Det här menar du? Mm. Jag tror jag kommer behöva pausa här när som helst. Vänta, vi kan göra toppendelen också lite grann. Tog du någon cobblestone wall? Jag har inga på mig. Nej, inte jag heller. Ja, då kan vi skippa det. Ni kommer få se det i timelapsen. Jag kommer visa allting i timelapsen. Vi kommer hugga ner alla träd också i timelapsen. Så ja, vi ses om antagligen ett par timmar när hela muren är klar. Eller vad säger du? Jädrar, vilket jobb jag har framför oss. Nu jädrar är det grind på gång här. Vi kommer sitta här ett tag nu. Ja, se fram emot timelapsen. Jag hoppas du tycker om den. Så får ni se den här.
Och nu är vi tillbaks efter en väldigt lång timelapse. Och där borta så Simon, och du kan börja gräva nu. Ja, vi tar bort den här fila grejen. Ja, så här kan ni se den nya muren, eller vad det nu är. Ja, det är väl typ en mur. Ja, den är jädrigt nice, jag är riktigt nöjd. Jag är också väldigt nöjd. Vi märker nu dock att den är, det känns lite litet här inne. Vilket inte är så bra. Jag menar, det kommer antagligen kännas större sen när vi faktiskt får in, eller börjar bygga något av liksom plotsen. Då kommer det kännas som att vi har mycket mer plats. Men som ni kan se här så liksom, ja, den sträcker sig hela vägen runt. Den är lite guppig och så vidare. Jag kan gå upp och visa också. Jag har inte visat riktigt hur den ser ut här uppe än, så kan jag göra det här. Så det är typ som ett såhär slottsmur liksom. Man kan gå på den och ha skoj. Ska vi göra så att man kan typ ta en tur uppe på muren, eller man ska bara inte kunna komma upp där om man är här, eller hur ska vi göra? Alltså det skulle man kunna göra. Typ railroad där uppe hade varit fett cool. Ja, fast nu är det ju för sent för att det är slabs här. Ja, just det. Ja. Man kan springa här, herregud. Nu börjar det regna som satan också. Ja, jag har stängt av regn. Här till exempel har vi en liten kulle som antagligen inte behövs. Den är ganska ful, i alla fall från detta hållet. Vi får se hur vi gör med det när vi faktiskt ska göra saker här uppe. Jag vet inte, det kanske blir lite svårt, allvarligt talat. Ja. Vi får se vad som händer. Inte jag kommer nu, var är du? Jag är uppe på muren. Ja, jag ser det där borta. Ja. Så det här, hur lång tid tog det ungefär? Alltså och en halv timme kanske sammanlagt. Ja, lite längre tror jag. Eller vi tog en paus i för sig. Ja, det var ju timelapse. Timelapsen tog en timme och typ 10 minuter ungefär. Vad fan? Ja, den tog typ... Ja, men vad fan? Ah, oj. Ja, men stackars dig. Jag gör sådär. Så tack. Simma snabbt. Skynda. Går det på tid nu? Ja. Nej. Ja, då tar jag bort den. Nej. Men ja. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag vet inte riktigt vad vi... Alltså vi kan titta lite grann på vad det finns att göra efter detta nu då. Eftersom att nu måste vi börja bygga på det som ska vara här inne. Tycker du inte vi ska göra klart restaurangen först? Alltså det är inte nödvändigt, tycker inte jag i alla fall. Vi skulle kunna börja på flera olika saker så att vi har saker att göra. Det är sant. Till exempel nästa video kanske vi börjar hos dig då, och så gör vi typ, vi kan göra några vägar, vi kan också fortsätta på restaurangen, vi kan göra lyktor lite här och där på vägarna, göra en fontän. Vi behöver ju toaletter, kan vara bra att ha någonstans, alltså överhuvudtaget, och så vet jag inte riktigt vad det skulle finnas mer. Alltså någonting vi borde göra alltså ganska snabbt är bara att gräva ett litet hål någonstans, och så flyttar vi ner en massa kistor och grejer så de inte står här. Absolut, det är sant. För att om vi ska bygga här så är det ju bäst att ha alla saker i en liksom work area istället för där vi ska bygga. Och portalen ska ju inte vara här heller, det känns ju... Nej, vi kan flytta in den i berget liksom, temporärt såklart. Ja. Så ja, i alla fall, nu har vi... Det här var en väldigt liksom framgångsrik episode, vi gjorde väldigt mycket. Jävlar, ja. Ja. Det är, ja, gilla gärna videon om ni vill se mer från ITGQ. Det här är såklart en av de videorna som tar extra lång tid att göra, för vi var tvungna att designa den, vi var tvungna att faktiskt skaffa alla materialer, vilket tog... Alltså jag började för 6 timmar sedan på att faktiskt förbereda allting, och sen kom Simon efter en timme typ, och så förberedde vi allting, och så det tog en stund kan man säga. Ja. Alltså jag hoppas timelapsen blir riktigt cool, för jag tror den blir riktigt cool faktiskt. Det hoppas jag verkligen, jag tror den kommer bli riktigt bra. Ni har ju redan sett den, men vi har ju inte gjort det såklart. Men ja, tack för att ni tittade på den här videon. Nu är det solnedgång och väldigt fint är allting. Bra, tack för att ni tittade. Gilla gärna videon som jag sa, så ses vi i nästa video. Hejdå. Ja, hejdå.